Hjärtligt välkomna till dagens utgåva av Svammersjournalen. Idag tänkte jag att vi skulle titta på något av den moderna tidens vidunderliga påfund. Hur vi idag inte längre umgås öga mot öga med man som vi har gjort i ursida nyminnes tider. Idag umgås vi genom något konstigt som kallas för sociala nätverk. Här har vi ett som heter Google+, där vi presenterar oss för omvärlden i något som man kallar en profilsida. Vi kan se vad som händer genom en annan konstig sak som kallas för flöde. Här skriver folk meddelanden, lägger ut bilder. De sitter helt enkelt och umgås vid något som vi skulle kunna likna vid den gamla tidens skrivmaskiner. Vi har en liten röd ruta som påkallar vår uppmärksamhet. Vi delar in våra vänner i några konstiga former av cirklar. Ja, ingenting är som förr. Inte ens den gamla dagstidningen lever kvar som den tidigare har gjort, utan här, även här tittar vi på den på tv-apparats liknande makapär som i många gånger sitter med i knät. Ja, till och med tv-apparaten har fått i vika för något konstigt vidunderligt som kallas för YouTube. Ja, man kan undra, var är världen på väg idag? Var har våra gamla världen tagit vägen? Vad kommer att hända? Hur kommer det att gå för våra ungdomar som växer upp bland dessa vidunderliga tekniska påfund? Ja, vem minns idag den gamla tv-apparaten? Den gamla radioapparaten som vi samlades runt för att höra på nyheter. Hur vi vandrade över till grannen för att titta på Hylands hörna eller något annat riktigt CV-tv-program. Här drängs vi numera av de mest konstiga klipp som det heter här på detta YouTube. Ja, jag kan inte annat än säga att man undrar var världen är på väg idag. Må ni ha en god dag från oss här på Svammersjournalen.